Gå ut i skogen, sa de. Titta på djuren, lukta på himlen och klappa på löven. Det ska tydligen vara bra för en. Men jag ser inte riktigt poängen igen. Jag funderar mest på att hoppa ner här. Från det här berget och göra slut på den miserabla tillvaron som är mitt liv. Minuter. Jag har spenderat 40 minuter med att gå åt fel håll. Hur är det möjligt? Jag åkte liksom buss till rätt ställe och sen så bara gick jag åt något helt annat ställe. Ställe, håll. Jag vet liksom inte ens vad jag säger för jag är så irriterad över att jag... Fan! Alltså det är helt jävla sjukt. Hur fan kunde jag gå så mycket fel utan... Jag tittade på en karta under hela tiden så det här är ju ganska... Det här är ganska pinsamt. Men jag antar att det är ditåt, så ja. Kolla, jag hittar fram. Jag ska upp hit till södra huvudet. Jag har varit här nere förut. Alltså jag har varit i Stenshuvud nationalpark en gång tidigare och jag bara älskar den. Den är jättefin. Vi har ju 3 stycken nationalparker i Skåne och Stenshuvud och Söderåsen är mina favoriter. Dalby Söderskog är ju faktiskt inte jättecool. Det är ju inget att hänga i granen om man säger så liksom. Men jag och lille Torulf här, jag döpte inte Torulf för han var så söt. Vi ska gå upp till huvudet där. Jag vet inte hur långt det är, men jag tror att det är ganska brant. Jag antar det, alltså vi ska upp på berg. Det måste ju vara brant. Alltså det är skitbrant, eller det är inte brant, jag är tjock. Men det är nästan samma sak. Alltså det är skitjobbigt, jag är ju typ helt slut. Titta på det här. Visst är det snyggt? Alltså det är hav, havvatten. Alltså det är fin natur. Man mår bra av att vara ute i naturen. Det finns massa undersökningar på det och sånt. Så det kan ju backa upp mitt påstående med sånt liksom. Men det är fan gött. Alltså jag menar, kolla på det här. Det är så här grönt gräs. Rött menar jag, det är rött. Jag är blind. Jag kommer aldrig hitta brand. Alltså jag kommer aldrig hitta fram till den här. Ja, här är den, oj. Kul. Man ser ju fan havet och allting. Man ser ända bort till Mariannelund liksom. Det här måste vara en strand. Det måste vara en strand. Jag borde fan gå dit. Det var en strand. Alltså det var verkligen en strand. Jag blev så här skitglad. Jag ska fan smyga ner till vattnet och se om jag kan... Bada kan jag inte göra för det är andra människor här och jag har inga badkläder så. Och jag badar så jävla konstigt. Jag brukar liksom lägga mig typ så här i vattenbrynet och låta så här vattnet skölja över mig liksom. De kommer ju tro att jag är någon så här efterbliven säl liksom. Alltså det låter som att man skriker på människospråk. De kommer inte inse att det är en människa. De kommer ju bara höra mig så här skrika på svenska. Så de kommer att slå igen mig för de kommer bli så rädda. Nej fy fan, man hade ju fått skämmas hjärnet när man kom ner till helvetet sen liksom.